Urban Jonsson, professor i psykologi, inriktning idrott. Just nu befinner vi oss i Högskolehallen och detta är ju en fin skapelse som jag och några kollegor var med och hjälpte till att projektera. Vi hade ju våra labb då. Då var det ett labb som var fysiologiskt och ett psykologiskt eller beteendevetenskapligt labb. Och den kombinationen nära varandra gjorde ju att vi kunde utveckla en del spännande saker då. Bland annat så satte vi upp högskolans idrott- och testcentrum för externa idrottare och lag. Men här har jag också bedrivit träning som coach för ungdomslag i ett antal år. Jag funderade då i slutet av 80-talet, skulle jag fortsätta med att vara handbollstränare för olika grupperingar eller skulle jag göra något annat? Och slumpen gjorde att jag kom in på en forskarutbildning i psykologi vid Lunds universitet. Och därefter fick jag en chans att söka en tjänst på högskolan tidigt 90-tal och på så sätt har det liksom rullat på. Idrottspsykologin är ju ett ganska etablerat område idag. Den forskning vi bland annat har gjort här i Halmstad har ju bidragit till att delar av svensk idrottspsykologi tagit sig framåt. En ambition har ju varit att försöka etablera Högskolan i Halmstad som ett levande forsknings- och utbildningsområde för idrotts- och motionspsykologi. Det har ju varit en stor glädje att se hur många kollegor som successivt har växlats in från före detta studenter till nationella och internationella personer. Så att det har varit en ganska internationell grupp som har jobbat och det tror jag har varit ett stort plus. Jag har varit med och skrivit lite böcker. Den första jag tänker på var den konferensen vi höll, The Millennium Sport Psychology Conference, där vi faktiskt satt Halmstad på kartan vad gäller idrott och hälsopsykologi. En annan bok handlar om gruppdynamik inom idrotten. Och intressant nog så fick jag ju chansen för ett par år sedan att göra ett inslag i Fråga Lund just i denna hallen med Robin Paulsson som handlade om gruppdynamik och sammanhållning så att den boken kom ju väl till hands. En tredje bok jag skrivit med en kollega, Andreas Ivarsson, där vi sammanfattade väldigt många internationella forskares samlade arbete kring idrottsskadans psykologi som är det forskningsområde som jag kanske framförallt har ägnat mycket tid i min karriär. Och i det sammanhanget kan man väl också nämna att under en period på 2000-talet så var jag generalsekreterare för idrottspsykologin i Europa. Men jag hoppas ju att lämna efter mig en funktionell och bra organisation vad gäller forskning. Movement for Health and Performance som jag har varit forskningsansvarig för i ett par år nu. Men självklart också utbildningar. Sammanhanget däremellan är väl min förhoppning att det ska förvalta sig över tid. Akademisk framgång är väldigt mycket relationsbetingat och inte teknologiskt enbart. Tappar man kontakten med gruppen, med de personer som är lagspelarna som hjälper gruppen att hitta sin form, men också de här individualisterna som är jätteduktiga för att kunna ta in pengar och så vidare. Alltså hittar man den kompotten på ett bra sätt så tror man har goda förutsättningar att lyckas. Men kanske det viktigaste, det är väl det här med balans i livet. Arbetet får inte vara det enda som utmärker dig, utan har du inte jobbat med dina sociala nätverk och så vidare så kommer det bli utmanande den stund när du kanske inte finns i lärosätet. Ja, men vårda dina relationer i din familj är jätteviktigt.